Kör, start upp 50. Höger 4 över krön där uppe. Ja. I vänster 5 plus 50. Krön 70 höger 5 över krön till kort vänster 6 i höger 5 över krön 30 och vänster 4 30 och höger 5 över krön 30 litet krön 50 höger 4 plus över krön i vänster 5 don't nu är det till höger 5 över krön och 70 och höger 3 plus över litet krön genom 30 här till krön i vänster 5 20 och höger 5 i vänster 5 över krön 10 och höger 4 plus 100 litet krön 30 och höger 5 nipper något 30 håll höger över krön i vänster 5 plus don't 50 i halv vänster 6 genom över litet krön 80 och vänster 5 plus över krön 50 krön i höger 5 plus till litet krön 30 100 och vänster 5, 50 och litet krön i höger 4 vänster 5, 50 och litet krön i höger 4 höger 4 plus till vänster 5, 50 och vänster 5 plus över krön 80 och vänster 4 nipper något 50 och krön vänster don't vänster 5, 50 ja, höger här ja, och sen krön vänster don't vänster 5, 50 över litet krön ja till kort höger 4 plus i vänster 5 över krön genom 50 över krön 50 ja och vänster 6 genom 50 nipper 3 plus eller höger 6 ja där kommer här bort ja. Till höger 3 plus krön vänster 3 plus nipper något varning höger 3 plus över krön lucka ja till vänster 5 minus 30 och krön höger 6 igenom krön höger 6 genom 100 nyper över krön till vänster 4 nyper något över krön till höger 5 minus 70 och slow vänster 4 över krön här framme efter den här ja. Slow vänster 4 över krön vicka ner, vicka ner till kort höger 5 minus nu har vi en gratis plats ja. I vänster 5 över krön, höger 4 upp här, 50 ja. Och krön håll mitt till krön i vänster 5 minus genom 30, nyper 3 till höger 2 nyper i kort vänster 4 till höger 2 nyper den här nyper först och sen till ja. Höger 2 ja. I kort vänster 4 minus till höger 4 minus och slow vänster 2 minus slow vänster 2 minus efter det här ja. Här, över krön till höger 3 plus eller höger 3 öppnar till krön håll höger 30 och vänster 2 plus in här i höger 3 plus don't höger 3 plus don't 30 och höger 4 minus 10 och vänster 5 öppnar nyper över krön 100 det har vi här ja nyper här ja öppnar över 100 och vänster halv vänster 5 till kort höger 5 plus krön i höger 5 till slow vänster 4 plus över krön. Slow vänster 4 plus över krön här. Ja. I höger 5 plus till 50, eller 50 höger 4 30 och vänster 5 plus över krön till höger 2 i vägfall där nere. Ja. 10 och vänster 4 30. Krön håll höger i vänster 4 minus till vänster 5 minus 30. Och höger 4 över krön till vänster 4, 20. Höger 4 över krön till vänster 4, 20. Och höger 5 över krön 30 och krön 30. Och krön 20 och vänster 4 till höger 5. Till vänster 5 över krön 60. Och kort höger 5 till vänster 4 plus 50. Och höger 5 över krön i vänster 5 efter det här. Höger 5 över krön i vänster 5. Och sen har du höger 6 genom 100 där uppe. 70.
och höger 5, 30 och gupp över bro 120. Ja, här kommer det gupp. Ja, och gupp över bro 120 och höger 4 minus don't där framme 30 och vänster 5 över krön öppnar. Vänster 5 över krön öppnar till vänster 3 minus i höger 2 smalt. Vänster 3 minus i höger 2 smalt. Vänster 4 minus 20 och höger 2 plus don't öppnar. Och vänster 4 öppnar och nyper krön i höger 5. 30. Höger 5, 30 och vänster 4 minus är framme till höger 5 plus över krön i vänster 6. 100 och vänster 4 minus till höger 4 över krön här i kort vänster 6. I halv höger 4 plus don't i kort vänster 4 plus 20 och höger 5 plus krön till höger 3 plus i vänster 3 plus. 80 kort höger 4 i kort, ja, här kort höger 4 i kort vänster 5 minus över krön don't i höger 5 minus 30 och kort vänster 6 till höger 3 plus i vänster 4 minus 10 och höger 4 minus över krön till vänster 5 minus över litet krön 30 och kort höger 4 minus i vänster 4 20 här. Och litet krön 10 och höger 3 plus nyper 50 och något sen vänster 3 minus. Här nere något sen vänster 3 minus. Ja. Till höger 4 plus 30. Och höger 2 till vänster 3 öppnar och nyper något över krön. Höger 2 och vänster 3 öppnar och nyper något över krön. Till höger 5 över krön 80. Och höger 5 minus till krön 100. Och höger 3 nyper till vänster 3 don't. Där höger 3 nyper till vänster 3 don't. I kort höger 4 plus. 20. Och höger 5. 30. Och höger 5 minus över krön 50. Och vänster 4 plus. Genom över krön. Till kort höger 5. I vänster 5 minus. Ja. 50 och vänster 4 plus nyper. Vänster 4 plus nyper där framme. Ja. 50 och höger 4 plus i över krön. Vänster 6 genom 30. Ja. Krön till 30. Kort höger 5 till kort vänster 5. Över krön i höger 6. 50 och sen höger 3 minus. Där framme sen höger 3 minus till vänster 2 plus över krön. Vänster 2 plus över krön här. 50. Och vänster 5. 130. Krön till höger 4. Smalt. Till vänster 4 plus genom 30. Nyper. Till höger 4. Till vänster 2. Till höger 4. Till vänster 2. 50. Och höger 3 minus. Och höger 3 nyper, nyper något halv, till halv vänster 4. Höger 3 nyper något till halv vänster 4. 70. Och kort höger 5 minus i vänster 5 minus. 60 och slow höger 2. Här är det slow höger 2 där. In över krön. I vänster 4 plus. 50 och höger 3 till vänster 4 minus. Nyper något 50 och höger 2 plus 50 höger 2 plus yep. 30 och höger 4 minus över litet krön 50 och något sen vänster 3 minus till höger 5 30 och där uppe är det vänster 3 minus yep. 50 och vänster 3 över krön öppnar och nyper i höger 2 plus. Vänster 4 öppnar och nyper i höger 2 plus här. Ja. 70. Och vänster 5 minus 10. Och höger 4 minus i vänster 6 i höger 3 minus. Till krön i pass upp slow vänster 2 minus.
70. Här kommer den. Ja. Och vänster 6 över krön 40 och höger 3 minus. Till krön 50 och höger 3, pass upp smalt över bro. 50 och vänster 4 över krön i på något. Över krön 50 och höger 5 plus över krön 70. Vänster 5 minus 50 och höger 4 ni på 2. Vänster 5 minus 50, höger 4 ni på 2. Ja. Där nere. 20 och vänster 2 plus över krön don't small. Vänta, nyper 2 är. Ja, och sen 20 vänster 2 över krön don't, nyper don't small. 40 och vänster 4 minus över krön till halv höger 5. Över litet krön 20 och höger 2. Här höger 2, 30. Ja. Höger 4 minus i vänster 5 minus. Över krön öppnar 50, krön 10. Håll höger över krön, pass upp slow, vänster 2 minus. 50, krön 10, håll höger, passa upp vänster, 2 minus, slow. Till vänster 3 plus. Ja. Över krön, 40, höger 5 minus. Över krön, 20, krön 30. Och vänster 4 plus där framme. Till höger 4 plus. Till slow, vänster 2 minus där uppe. Ja. 5, höger 4, 50, höger 4 plus. Vänta. Höger 4 plus där. Ja. Och varning, lucka höger 1 över krön. Här. Här är Colin McRae-böjen. 30. Och vänster 5 plus över krön. Ja. 50 och vänster 2, ni blir något där framme. 20 och något sen höger 3 plus. Över krön 70. Och höger 4, 20. Vänta. Höger 4, 20 här. Ja. Kort vänster 6 i halv, höger 5 minus i vänster 3. Där framme. Ja. 80. Höger 4 plus 50. Och krön 20 och vänster 4, 70. Och lite krön. Vänta. Vänta. Till vänster 4 plus genom 30. Ja. Här. 40. Halv vänster 6, 100. Lite krön, 100. Höger 5, nipper något, 20 där framme. Vad sa du? Höger 5, nipper något, 20. Ja. Och kort vänster 5 plus, 20. Och litet krön, 30. Och vänster 3 plus nyper där nere. Vänster 3 plus nyper där. 20. Höger 5 plus över krön. Till genom 30, eller 30 i slow höger 2 här. Så det är vänster... Till vänster 5. Cut. I höger 4 minus. Till vänster 4. 50 krön. 100. Och vänster 5. 40. Håll något vänster på krön. Till vänster 5. I höger 4 plus. 50. Höger 4 plus här. Ja. 50. Och vänster 5. 30 och något sen. Höger 4 över krön. Där framme. 30. Och vänster 5 genom 30, nyper över krön, 50. Och höger 3, nyper över krön. Höger 3, nyper över krön. Där. Till vänster 5 minus. Och genom 50, nyper 3 plus över krön. Nyper 3 plus över krön. Ja. Till höger 5 plus. I vänster 5 över krön, 50. Höger 4 plus över, höger 4 över krön, 50. Och vänster 5 över krön, 30. Vänster 5 över krön, 30. Och kort höger 5 plus. Till vänster 4 minus. 10 och höger 4 plus. Och kort vänster 5 plus. Kort vänster 5 plus. Ja. Till höger, något, sen höger 3 plus. Efter det här. Sen höger 3 plus efter det här. Här uppe. Jag håller tidig där. Ja. 20. Här sen höger 3 plus. Här. Ja. Oj, jag har läst på fan. Sorry. 20 vänster 4 plus. Öppnar över krön, nyper 3. 30 höger 5 minus över krön 10. Och höger 5 över krön, höger 3 minus i vänster 3. Nej, oj, jag läst. Ja. Sorry, jag var borta på slutet där. Men vi tog oss fan nästan igenom 20 eller 2 mil efters, men det gick bra ändå. Ja, det var skitbra. Det var nu bara på slutet. Ja. Men resten kändes jävligt bra.
Men jävlar vad utmanande. Det kan jag förstå. Och han har gjort